Det här var en av Nordens mäktigaste fästningar. Här möts norsk, svensk och dansk historia och påminner om att fred inte har varit en självklarhet mellan våra länder. Och dessutom tar vi oss ner i en tidigare vattenfylld fängelsehåla. Den har faktiskt aldrig blivit intagen någon gång, trots att den har varit belägrad 14 gånger. Och den har ju haft en enorm betydelse. Den har varit ett så starkt militärt fäste. Så att vi idag har svårt att förstå den statusen som platsen har haft. Kolla här. Ikväll handlar programmet om en av Nordens viktigaste och kanske mäktigaste byggnadsverk. Det är en borg, en ointaglig sån med anor från 1300-talet. Vi kommer berätta om krig, elände och fängelsehålor. Ja, det handlar om Bohus fästning. Idag är den svensk, men det har den inte alltid varit. Fästningen anlades ju som ett resultat av ett krig. Och sen så har den ju utsatts och varit med om väldigt många krig under århundradenas lopp. Den anlades ju 1308. Fästningen byggdes av den norske kungen Håkon Magnusson tidigt 1300-tal. Den massiva byggnaden ligger högt upp på en klippa och är omgiven av vatten. Trots att fästningen aldrig blivit intagen har det varit nära två gånger. En gång hindrades den då dansk-norska fästningen att falla i svenskarnas händer genom en självmordsattack. Bohusiska smällen, den gav genljud i många decennier efter att det hade inträffat. Och den hände under det nordiska sjuårskriget, slutet på 1500-talet. Och då kom en svensk trupp, cirka 250 man, och försökte ta fästningen. Och det var ju danskar och norrmän som hade fästningen på den här tiden. Och svenskarna hade lyckats ta sig upp på taket på tornet och var i färd med att hissa den svenska flaggan. Och det var ju jättekris. En utav den norska besättningen, en soldat, han anmälde sig som frivillig till att krypa in och sätta eld på krutförrådet som fanns i botten på tornet. Vilket också hände. Och det blev en enorm explosion. Och det står i ett samtida dokument att svenskarna flög som kråkor i luften och ingen kom ner med livet i behåll. Och när den danska kungen, Fredrik den andra, hörde detta så blev han så jättelycklig och bestämde på stående fot att det här ska jag ha på min sarkofag när jag dör. Så att i Roskilde domkyrka, där kan man se den här avbildningen av bohusiska smällen. Det här är kruttornet Röde Torn, där norrmannen gjorde sin självmordsattack och tog hundratals svenskar med sig i döden. Det sägs att de efterlevande till norrmannen blev rikligt belönade för att han gjorde det här. I slutet av 1500-talet var Bohus fästning större och mäktigare än någonsin. Det var utbyggt med bastioner. Bastioner är jordvallar klädda med murar som är till för att försvara fästningen. Den inre borggården var ombyggd till ett stort och praktfullt renässansslott.
Det här är vad som finns kvar av de praktfullare delarna av renässansslottet. Det här var nämligen kungligheternas representationsavdelning. Från början var det här 4 våningar högt. Och här ser man tydligt i muren vart bjälklag nummer 1 för våning nummer 1 låg då. Men Bohus fästning var inte svensk den, för det skulle nästan dröja 100 år. I och med freden i Roskilde 1658 så blir Bohus fästning svenskt för första gången. Fredsavtalet innebär att Halland och Bohuslän kommer att tillhöra Sverige. I och med det här så förlorar Bohus fästning sin roll som gränsfäste. Men freden blev inte långvarig. Den sista stora striden och belägringen skedde sommaren 1678. Och Bohus fästning skulle aldrig mer bli densamma igen. Då fick fästningen utstå sin värsta belägring någonsin. En dansk ståthållare som hette Ulrik Fredrik Gyllenlöve, han hade förskansat sig uppe på Fontinberget här nära fästningen. Och han hade cirka 15 000 man med sig. De som skulle försvara var ungefär 900. Gyllenlöve hade legosoldater nerifrån kontinenten i tillägg till de norska och danska soldaterna. Och han kastade in cirka 25 000 kanonkulor, glödgade stenar, vanliga stenbumlingar, allt de kunde få tag i. Och även någonting ganska otrevligt som kallades för stinkpottor. Det var skinnpåsar med latrin i helt enkelt. Därför att många av legosoldaterna nerifrån kontinenten, de hade dysenteri. Och naturligtvis visste ju danskarna hur fästningen var uppbyggd eftersom de hade haft den i många år. Och de visste att det fanns en damm här där man hämtade vatten och den ville de förorena för att försvaga försvaret. Belägringen varade i nästan 3 månader och det var en oerhörd press på de svenska soldaterna. Och när de var nästan nere på knäna och nära att ge upp, då ser de att räddningen kommer nerifrån Hisingen. Då kommer ett svenskt rytteri med förstärkning. Och när Gyllenlöve ser detta uppifrån sin utpost uppe på Fontinberget så drar han sig tillbaka och anfallet är över. Det har ju även funnits en del fängelsehålor här på fästningen. Förhållandena för de här stackars fångarna var fullständigt vidriga. Maten kastades ner till dem. Det fanns ingen toalett. Och dessutom så var det kallt och fuktigt. Och speciellt kylan lär ha varit väldigt illa för alla fångar som har suttit på fästningar. Allt efter tiden gick förlorade fästningen sin funktion. Den blev omodern och kostade bara pengar. Mot slutet av 1700-talet var fästningens dagar räknade. ...1789 så sprängdes fästningen och skulle alltså nästan jämnas med marken. Det skulle inte vara någon fästning längre. Allting förstördes utom ett par byggnader som stod kvar. Efter det, då börjar väl förfallets dagar egentligen. Kungälvsborna fick tillåtelse att hämta sten här. Blev använt som stenbrott. Det där höll på tills fram i början på 1800-talet. Då bestämdes det att stenplockningen skulle upphöra och man började fundera på att restaurera. Under slutet på 1800-talet så skänktes pengar för restaurering och i början på 1920-talet då började man restaurera i lite större utsträckning.
Fästningen är 700 år gammal. Det är fantastiskt att tänka sig att den har stått här. Delar av det vi ser idag står faktiskt kvar och har stått här i 700 år. Det är ett jättebra tillfälle att knyta an till vår historia, till någonting som vi faktiskt ser idag. Idag är det svårt att föreställa sig alla krigshändelser och slag som har ägt rum här. Men Bohus finns här för att påminna oss om de skandinaviska ländernas historia och om att det inte alltid har varit självklart att ha fred mellan länderna. Kanske ni undrar vad jag ska ha med den här stegen till. Det är nämligen så att här är en av fängelsehålorna. Och det speciella med den är att den brukar vara vattenfylld. Men idag är vattnet bortpumpat. Så vi ska gå ner och kolla hur det ser ut där. Jättedjupt. Jag är lite rätt. Det är så trångt. Satan, man får sitta här nere. Det här är alltså det enda ljusinsläppet där uppifrån. Det finns inte ett enda fönster här nere. Och där uppe är det sommarvärme nu, det ska man tänka på. Och här nere är det faktiskt kallt och rått, riktigt fuktigt. Människan kan vara bra grym faktiskt. Usch. Hur som helst, det var allt för oss. Tack så mycket för ikväll.